Välkommen tillbaka. Som jag har lovat i min förra video så går jag igenom några exempel till i er bok. Och den här är, vi ska lösa ekvationen. Men den här har någonting att göra med addition och subtraktion av block eller rationella uttryck ändå. Så till exempel 6 då. Vi börjar med 6. Jag vill ha penna också. Så har vi 6. Då kan vi ha 3 multiplicerat med 2. Sen har vi 8 där. Då blir det 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Så min MGN, eller minsta gemensamma nämnaren, blir det 3. Och sen tar vi 2 där. Multiplicerat med 2. Sen tar vi den här, tar vi bara en gång. Inte 2 gånger och den sista 2 där då. Så ni ser att det blir 24. När det är en ekvation så här, så jag brukar göra är att jag multiplicerar båda led, vänster led och höger led med gemensamma nämnaren. Så jag ska multiplicera dem med 24. Så kommer jag få så här. 24. Multiplicera med 2x. Och därmed 1. När vi därmed 6. Eller genom 6. Och därmed 24. Multiplicera med 2x genom 8. Är lika med 24. Multiplicera med 6. 6. 4 gånger 6 är 24. 6 gånger 2 är 12 plus 2. 144. Så. Men. Den här. Är 4. Så om jag multiplicerar in den. Så har jag 8x. Om jag multiplicerar in den. Addera med 4. Addera med. Den här blir 3. Så har jag 6x. Precis. Är lika med 144. Då tar jag, så tar jag båda led med 4. Och sen förenklar jag alla mina x, har jag 14x. Är lika med 140. Dividerar jag båda led med 14. Så är x är lika med 10. Så är det sätt att man kan göra det. Er bok har eget sätt att räkna. Ni får helt enkelt titta på hur de gör det. Okay? Men för mig, jag tycker att det är mycket, mycket lättare. Det är jättelätt för mig att se. Och då samtidigt försvinner mina nämnare. Ska vi titta något annat? Så blir det så här. 2x är därmed 1 genom 6. Är därmed 2x genom 8. Vi skulle förenkla uttrycket. Så har vi. Som vi har gjort här nu. Har vi. I den här. Vi har gjort ju redan här. Så har vi 24 som är. Minsta gemensamma nämnaren. Så har vi. Den här ska vi förlänga med 4. Så vi måste förlänga den här, även den här med 4. Och den här med 3. Och även den här med 3. Så har vi 8x. Och där med 4. Och där med 6x. Genom 24. Så har vi 14x. Och där med 4 genom 24. Om ni förenklar kanske med 2. Alltså gemensam faktor här. Gemensam faktor är 2. Så har jag 7x. Och där med 2. 24 delar. Eller genom 24. Så den här blir 1. Men den här blir 12. Så
så är det 7x är därmed 2 genom 12. Vad säger er bok? Ja, det blir så. Så ni måste förenkla när den säger förenkla. Tills det, ni kan inte göra mer. I er bok så har ni mer exempel faktiskt. Ska vi titta på det exemplet som ni har haft där. Ska bara förlänga den här. Vi har 2. Subtraherar med 4. Subtraherar med x genom x. Så här. Så har vi mgn på den. Har vi redan att det är x. Därför det här är 1. Så måste vi förlänga den med x. Så har vi 2x. Subtraherar med 4. Subtraherar med x. Genom x. Så har vi 2x. Subtraherar med 4. Addar med x. Genom x. Så har vi 3x. Subtraherar med 4. Genom x. Ska vi fortsätta? Finns en till så här. 3x subtraherar med 1. Addar med 2. 1 subtraherar med x. Oj, det blev för lite så. De är nästan lika. Skillnaden bara är att vi har 1 subtraherar med x som motsvarar negativ. Som ni ser här, negativ. Här är x subtraherar med 1 istället. Som vi har gått igenom i ett annat avsnitt som vi har haft här. Man kan faktorisera in negativ så att det blir exakt lika. Om jag skriver den här nu här då, i den här uttrycket som vi har, så x subtraherar med 1, adderar med 2 subtraherar genom negativ 1. Den här negativ här är motsvarar negativ 1, så har vi x subtraherar med 1. Om jag förenklar den, om jag förenklar den så har jag 3 genom x där subtraherar med 1. Och den här 2 dividerat med negativ 1 så blir det negativ. Så har 2 x genom 1. Så har jag 1 x genom 1 istället. Finns en till. Är en bok. Det är en ekvation. Det står så här. Läs ekvationen 2x upphöjt till 2 genom x addera med 1 addera med 1 är lika med 2 genom x addera med 1. Som ni ser, min gemensam nämnare är x igen, x plus 1. Så jag multiplicerar den, hela den här, med x plus 1. Så. Jag grupperar den här också. Jag grupperar det här också så att det blir en term istället. Så har jag x adderar med 1. Subtraherar med 2x upphöjt till 2. Hoppsan. Ja, spelar ingen roll. Ja, i Sverige så man får inte skriva. Eller jag vet inte om det är sant, men någon som har påpekat till mig att man får inte skriva om det inte är negativ. Men på min bakgrund så jag menar bara att det är multiplicerar med. Okay. Adderar med 1 multiplicerar med x plus 1. Är lika med 2 multiplicerar med x plus 1 genom x plus 1. Så att den här blir 1. Den här blir 1. Så har jag bara 2x upphöjt till 2. Addera med. X addera med 1. Den här. Är lika med 2. Så tar jag både led med 2. Så har vi 2x upphöjt till 2. Addera med. X tar jag med 1. Är lika med 0. Som ni ser här nu. Den här är PQ-formeln. Så jag ska dividera båda led med 2 först.
så har jag x upphöjt till 2. Och därmed en halv x. Subtraherar med en halv. Är lika med 0. Kanske det är lättare att skriva x upphöjt till 2. Och därmed 0,5x. Subtraherar med 0,5. Är lika med 0. Jag skriver. Jag fortsätter här. Då har jag x är lika med negativ. P är 0,5. Dividerar med 2. Adderar med och subtraherar med 0,5. Dividerar med 2. Upphöjt till 2. Adderar med 0,5. Så har vi. Det här är en fjärdedel. Jag kan ha 0,25. Eller en fjärdedel. Adderar med och subtraherar med. En fjärdedel. Det här är en fjärdedel. Kvadrat av den är en sextondel. Adderar med en halv. Kanske det är lättare att se det. Om jag förlänger den här med 8. Med 8. Så jag har negativ en fjärdedel. Det är lättare nu att se. Adderar med subtraherar med. Det blir 9 sextondelar. Det var för mycket. Vi ska bara ta bort några. Så det ska inte se upp. Konstigt ut. Så har jag negativ, eller har vi, där finns 3 fjärdedelar. Så jag har x av 1. Ett värde är negativ 1 och därmed 3 fjärdedelar, eller genom 4, så har jag en halv. 2 fjärdedelar är en halv. X av 2, så har jag negativ 1, så därmed 3, genom 4, eller negativ 1. Så vi har 2 värde. Men när vi har rationella uttryck och rotuttryck, vi måste testa om vi har fått det rätta, vilken av dem är rot, eller båda kan vara rot, eller en av dem är falsk rot. Ska vi titta? Ska prova först 1 då. Negativ 1, så har vi 2x upphöjt till 2 genom x och därmed 1. Och därmed 1 är lika med 2. X och därmed 1 genom x och därmed 1. Negativ 1, så 2. Vi har vänster led, ser vi. Vänster led blir vi 2 multiplicerar med negativ 1. I kvadrat genom negativ 1 och därmed 1 plus 1. Som vi har sagt förut, när täljaren eller när nämnaren är 0, det är ej definierad. Så även höger led är 2 genom negativ 1 och därmed 1, det är ej definierad. Så det här är ej definierat plus 1, det är ej definierat, men det finns den som ställer till problem. Ska vi titta halv då? En halv. Så har vi vänster led. Jag tar en annan penna. Vänster led. Jag kanske kan använda 2 multiplicerar med 0,5 i kvadrat. Jag kan använda decimal form den här gången. Så har vi 0,5 addera med 1. Addera med 1 där. Så blir det 2 multiplicerat med 0,25 dividerat med 1,5 addera med 1. Så har jag 0,5. Sen har vi 1,5. Om jag förlänger den här med 1,5 så har jag 1,5. 1,5. Det är också 1. Så har jag 2. Det är där med 1,5. Vad blir det? Eller vi kan göra så här. 2 multiplicerar med 2 tredjedelar. Därför att
1,5 är 3,5. Om man dividerar den så tar man, ja, jag kanske kan skriva här istället så att ni blir inte förvirrad. Jag ska bara sudda bort den här. Jag suddar bort också den här. Så. Så att ni blir inte förvirrad. Ska jag skriva här nu då. 2 genom 3,5. Det är också 1,5. Är lika med 2. Multiplicerar med. Vi flippar. 2 tredjedelar. Så har vi 4 tredjedelar. För vänster led. Ska vi titta på höger led. Höger led. Så har vi där. 2. X genom x plus 1. Så har vi 2. Det här är en halv. Addera med 1. Det är exakt samma som vi har haft här nu. Så det är 2. Det är 3 halv. Det är 1 och ett halv också. Om vi gör exakt samma som vi har gjort där. Så 2 multiplicerar med 2 tredjedelar. Så har vi 4 tredjedelar. Det vill säga vänster led är lika med höger led. Så kan vi skriva vårt svar nu. Svar. X är lika med en halv. X är lika med negativ 1 är falsk root. Så det tog lång tid den sista. Men jag hoppas att ni lärde någonting. Jag ska gå igenom alla frågor också. Eller alla uppgifter. Så vi ses då om ni känner att ni behöver ännu mer hjälp av uppgifterna. Ha det gott!